Hollywoodfrun Gunilla Persson har en halv miljon kronor i skulder till svenska staten. Men pengarna verkar utebli. Gunilla Persson har nämligen hittat ett sätt att överlista Kronofogden. Svenska myndigheter har under en tid försökt närma sig tv-profilen. Bakgrunden till myndighetsintresset är Försäkringskassans krav på att hon ska betala tillbaka minst 332 000 kronor på grund av oriktiga uppgifter. Försäkringskassan har i sin utredning hittat att Gunilla Persson plockat ut olika ersättningar i Sverige, bland annat sjukpenning trots att hon inte bott i landet. Myndigheten gick till Stockholms tingsrätt när de misslyckats med att få till någon återbetalning men Gunilla Persson infann sig inte i rätten. Domen blev att hon till slut skulle betala 377 139 kronor men en ränta som gjorde den totala skulden till drygt en halv miljon. Nu har Kronofogden dammsugit efter utmätningsbara tillgångar kopplade till Gunilla Persson, men inte hittat någonting. De har kontaktat produktionsbolaget för Svenska Hollywoodfruar TV4 och SCB utan resultat. Gunilla Persson har dock fått betalt för den senaste säsongen av Svenska Hollywoodfruar, men det är inte klarlagt varför Kronofogden inte lyckats lägga beslag på det arvodet. Expressen har sökt Gunilla Persson utan att lyckas.